här står vi i katakomberna i Lisebergshallen här och ska försöka haffa en tränare, men de är redan inne på nästa match här i fullt diskussion här. Och vi ska se om vi kan få till en liten intervju med Augustsson som har sprungit här mycket i sina dagar. Magnus, får vi störa dig lite? Lineup TV, hur känns det? Efter en seger mot Pixbo, lite roligare idag än förra gången du var här när vi fick stryk. Ja, sist var vi ju förnedrade skulle jag vilja säga. Vi sa det innan fighten här faktiskt, att vi satt efter den matchen, så satt vi i det omklädningsrummet där i en och en halv timme. Och det var lite där resan började och nu startar den igen på något sätt. Det sa vi innan matchen och ja, jag tycker vi gör en jättebra insats. Sen är vi inte riktigt nöjda ändå, jag tycker vi kan mycket mer. Men det kändes att nu var det slutspel och det gnistrade i ögonen och vi hade stor ledning, tappade lite på slutet. Ja, det var det vi var lite missnöjda med. Vi tycker att vi borde utnyttja de lägena vi får och borde komma till mer lägen när de pressar på och leder med 4-1 inför sista. Men för varje match som går så känns det som att vi bygger upp ett jävligt starkt självförtroende och just nu så har vi fått ihop gruppen och på ett fantastiskt sätt. Så att, nej, det är, hur det här, när resan slutar det får vi se, men det, vi kommer inte bli lätta att tas med. Man ser här nu när vi möter spelarna, de är fullt taggade och de är ute och joggar ner och är ruskigt sugna på nästa match redan, verkar som. Likadant står ju ni tränare. Ja, nej, men vi stod precis och pratade om det här liksom. Det känns lite tråkigt att ha träning på torsdag, det var bättre att ha ett match liksom. Så att, nej, det här kommer bli skitkul. Det var ju därför jag hoppade på, jag sa ju det för länge sedan. Du vill till Malmö? Ja, det är självklart. Men vi ska vara ödmjuka i den här uppgiften. Vi möter ett bra lag och de skapar mycket målchanser på oss. Så att, ja, vi måste upp en nivå till alltså. Och det känner vi att vi har. Och de kommer naturligtvis vara grymt revanschsugna på lördag i Sparbankshallen. Samtidigt som vi är grymt sugna på att ta 2-0 i matchen. Ja, nu har vi ju tagit tillbaka serven. Så att nu får de bryta tillbaka. Eller så blir det ju tufft för dem. Storvreta vann igår, Falun vinner idag, Capir och Täby vinner idag, alla vinner på sina hemmaplaner utom Pixbo. Ja, men det var det jämna resultat eller var det ganska jämnt? Ja, 6-5, 6-5 och så vann ju Storvreta lite större igår, men det var ju också jämnt i Linköping. Det är alla matcher är jämna. Ja, jag fick ju också pika till med här att 5-4 är ju ett litet klassiskt resultat, hörde jag också. Så att, kan du berätta lite mer om 5-4? Jag måste nog den. Det var länge sedan. Ja, det var lättare att stå på den här sidan nu. Typ nästan exakt 14 år sedan. Ja, precis. Ja. Första, vi leder med 1-0 i matcher. Den tar vi med oss. Och sen är vi ner på jorden imorgon och sen tar vi nya tag på lördag. Ja, vi ska träna först på torsdag och så ladda batterierna och så syns vi på lördag. Stort grattis till första delsegen. Tack så mycket.